oss i utbildningen. Handling att samarbeta med oss. När det gäller partikongressen hade egentligen inte. Då får man frågor. Och tack för möjligheten att komma hit till Härjö. Välkommen, vi har ungefär en timma på oss och då ska det ingå frågor i den timman och därefter är det lunch och alldeles innan vi går ut till lunch så ska vi repetera upp lite om grupparbetet och seminariearbetet i eftermiddag. Välkommen! Tack så mycket! Tack för möjligheten att komma hit till Härjunga idag. Och nu har ni suttit ganska länge och det är säkert flera som är hungriga. Så jag ska göra mitt bästa nu då för att hålla upp energin i gänget. I alla fall, det är bättre att ha före lunch än efter lunch. Jag ska prata om det socialdemokratiska budgetalternativet som vi har lagt i riksdagen. Hur vi tycker att Sverige skulle kunna styras nästa år, de förslag som vi socialdemokrater har. Jag kan säga något om det beslut partistyrelsen tog idag, igår, men jag kanske ska vänta till frågorna, för det brukar vara den första frågan jag får. Och det var den första frågan du fick också, va? Det är ett stort, det engagerar många partimedlemmar. Men jag tänkte att jag ska börja med att prata om jobben, för det är ju för väljarna är det där är den viktigaste frågan för väljarna. Och det är det som upptar väldigt många väljares vardag. Tobias började prata lite om sig själv, vill ni att jag ska säga något om mig också? Ja. Jag kanske låter som en stockholmare, men jag är ingen stockholmare. Liksom så många andra stockholmare så är jag inflyttad, dock inte så långt. Jag kommer från Uppsala, där jag är uppvuxen och där jag gick med i SSU och engagerade mig i partiet då redan som 16-åring när jag började gymnasiet. Och där fanns en SSU-klubb som jag tyckte var väldigt roligt att gå med i och sen vara aktiv i. Så jag var politiskt aktiv under hela studietiden, både gymnasiet och sen när jag flyttade till Stockholm för att läsa på Handelshögskolan där. Jag var aktiv och var med och startade studentförbundet som ju fortfarande finns. Sen har jag jobbat mycket politiskt under hela mitt liv, dock aldrig som företrädare i en, så att säga, en publik roll, utan jag har jobbat som medarbetare och bakgrundsfigur. Vilket jag har trivts väldigt bra med och har passat mig bra. Så jag jobbade åt Göran Persson nästan alla hans år som statsminister, som medarbetare och rådgivare. Jag jobbade sen också åt Pär Nuder när han var finansminister, så var jag statssekreterare. Och jobbat åt Mona Sahlin också. Och sen innan jag fick det här jobbet så var jag överdirektör på Skatteverket. Det är den bästa titeln man någonsin kan ha. Det finns direktörer och så finns det överdirektörer. Fast man har sagt att det var direktören som blev över. Men det är en gammal titel som finns på några av de stora gamla myndigheterna vi har. Då är man liksom biträdande generaldirektör. Men Skatteverket var en fantastisk erfarenhet. Det är en fin myndighet som har 100% marknadstäckning. Som inte så många kan skryta med. Men dessutom verkar många vara nöjda med sina kontakter med Skatteverket. Vilket är ett resultat av ett långt arbete inom myndigheten. Men nu är jag i den här rollen sedan ett halvår tillbaka. Det var ett fantastiskt roligt halvår. Men också omvälvande. Jag blev naturligtvis väldigt smickrad och glad när Stefan Löfven frågade om jag ville vara ekonomisk politisk talsperson och funderade lite men inte så jättemycket innan jag tackade ja. Av flera anledningar, att du som partiordförande ringer och tror att man kan göra en insats, då ska man ha väldigt tunga argument för att inte säga ja. Men sen hoppades jag att med den erfarenhet jag har att jag skulle kunna bidra också. Det återstår väl att se. Men jag ska prata om våra förslag för fler jobb i Sverige, och det är klart att det är förslag som vi lägger mot bakgrund av en ganska dyster utveckling i svensk ekonomi och i världsekonomin överhuvudtaget. Vi har ju sett en nedgång i hela världsekonomin under en period nu. Vi har ju tidigare haft ganska bättre, har det sett ut i alla fall. Både USA och Kina har ju varit lite av draglok, men även där har vi haft en avmattning under senaste åren. Medan på vår egen kontinent i Europa har det ju varit mer eller mindre permanent kris de senaste fyra åren. Vilket naturligtvis nu också har ju till och från påverkat Sverige, och vi är inne i en fas igen där det påverkar Sverige ganska mycket. Vi är återigen en höst i Sverige där vi ser en varselvåg som drar in över landet. Lite som 2008-2009, även om det inte är riktigt så kraftigt än i alla fall. Men det är naturligtvis en väldigt oroande utveckling.
skillnaden från då är ju också att nu startar de här varslen, kommer ju från ett läge där vi redan har en hög arbetslöshet. Det var ju mycket hög, för svenska mått mätt, mycket hög arbetslöshet på 7,5%. Men skillnaden då var ju också att då hade ju den borgerliga regeringen ärvt väldigt goda statsfinanser av den socialdemokratiska regeringen. Så man kunde möta nedgången med kraftiga efterfrågestimulanser. Det man gjorde då var ju jobbskatteavdragen. Idag ser inte alls läget i statsfinanserna lika bra ut som då. Någon annan skillnad som var då, det var ju fortfarande ränteläget ganska högt. Så då kunde Riksbanken stimulera genom att sänka räntan. Men idag har vi redan ett väldigt lågt ränteläge. Så även där finns det liksom begränsade möjligheter att stimulera ekonomin. Så på så sätt är det här, även om det inte ser lika illa ut 2008-2009, så är det, tycker jag, att det är mycket oroande. Här har ju vi många förslag som passar bättre i konjunkturen och i den sämre konjunktur som har blivit sedan regeringen la sin budget, som jag ska prata lite om. Vi har en hel del efterfrågestimulanser, men också en betydligt mer aktiv arbetsmarknadspolitik. För det är klart att det är väldigt oroande i det här läget, när det som är så viktigt i ett land och där Sverige har varit så duktiga, nämligen på att skapa de här bryggorna från de gamla jobben till de nya. Det som är viktigt i strukturomvandlingar, och som också tror jag är en anledning till att i undersökningar så är svenskar ett av de länder i världen som är mest positiva till förändringar, till globalisering och till internationalisering. Det är för att det finns bryggor från de gamla jobben till de nya, i form av en fungerande arbetslöshetsförsäkring, i form av en fungerande omställningspolitik, i form av en aktiv arbetsmarknadspolitik. Det här är ju bryggor som regeringen medvetet har monterat ner. Och det är ju allvarligt i det här läget, men tror jag också är dåligt för hela svenska ekonomins tillväxtförutsättningar i längden. Om vi inte kan vara ett folk som bejakar förändring, därför att bryggorna från det gamla till det nya har brutits ner. Och när vi var på Stureplan och pratade med finansanalytiker, då nickade de när jag sa det. Även om man skulle rösta på, så fattade de att det ligger något i våra argument. Jag tänkte jag skulle säga något om utvecklingen i Europa, för att jag tror att krisen i Europa kommer, inte bara jag, det tror många bedömare, krisen i Europa kommer vara långvarig. Jag tänkte bara visa den här bilden, för det är något sätt när vi socialdemokrater säger att ja, om det är kris så ska man ju satsa, det vet vi, då gasar man. I dåliga tider så gasar man för att kunna, man inte ska behöva sägas upp personal i offentlig sektor för att man ska kunna ha en fungerande a-kassa och en aktiv omställningsförsäkring. Men det den här bilden visar är varför jag i alla fall inte ute och säger nu måste hela Europa gasa. Och det beror på att i Europa så har vi kommit överens om tillsammans att vi ska ta en statsskuld som är över 60%. Det är en del av det som kallas för en stabilitetspakt. Om man då tittar, här är en cirkel som är BNP i hela Europa, och sen har man en tårtbit utifrån hur stor andel av ekonomin, av liksom samlad ekonomi som ett land är. Då ser vi de stora länderna här. Tyskland har liksom en stor tårtbit, Frankrike har en stor tårtbit, Storbritannien, Italien och Spanien, det är liksom de stora ekonomierna. Och sen har de mindre ekonomierna där. Det som är rött i den här bilden, det är länder som har statsskuld över 60%. Och det som är grått är de som har under 60%. Och det är de nya medlemsländerna och Skandinavien och Luxemburg som har under 60%. Men då är det lite svårt att alltså bara säga att vi ska gasa, givet hur det ser ut. Och det är inte så att de ligger nära 60% heller. Italien har ju över 100%, Storbritannien uppemot 80, eller uppemot 90, Tyskland också över 80 i statsskuld. Så att det är den har redan väldigt höga statsskulder, och då är det svårare att gasa. Risken är också om man spenderar mer, har större budgetunderskott när man har hög statsskuld, då blir ju de som lånar ut pengar lite rädda, får jag verkligen tillbaka mina pengar? Och då vill man ha en högre ränta. Och då fungerar den högre räntan åtstramande ekonomin. Så det är inte säkert att när man har hög statsskuld att gasa faktiskt stimulerar ekonomin på det sätt som man har tänkt sig. Och det är därför det är så viktigt. Det är därför vi socialdemokrater har skapat det här finanspolitiska ramverket. Därför vi sanerade statsfinanser. Det är därför som vi har betalat av på vår statsskuld som vi var uppe mot 80% som värst i mitten på 90-talet. Just för att man ska kunna gasa i dåliga tider. Men här har de europeiska länderna betydligt svårare. Då säger ju en del att men då måste ju de länder som inte har hög statsskuld, de ska ju gasa. Och ja, visst, absolut, men liksom, då blir det Estland, Lettland och Litauen tillsammans med Bulgarien ska vara Europas ånglok och dra igång resten av ekonomin. Och ja, det lär ju inte hända.
Men ekonomin har ju två delar. Dels som har finanspolitiken som är liksom skatter och utgifter. Sen finns ju penningpolitiken som är Riksbanken. Och här har ECB sagt att de vill spela en mer aktiv roll. Och det är ju givet hur det ser ut med statsskulden så är det lämpligt. Även om ECB också har sina begränsningar. Men det här är liksom ett problem i Europa. Det finns ju flera bottnar i den europeiska krisen. Dels har vi det här att det är en offentlig skuldsättningskris. Vissa flera länder har haft en bankkris. Irland har haft en bankkris, men de har ju på väg att ordna upp det. Men Spanien har fortfarande stora problem med sina banker. Men därutöver finns en kostnadskris eller en konkurrenskraftskris. Det här är en lite komplicerad bild, men jag ska försöka förklara den. Och den är viktig. Det här visar på enhetsarbetskraftskostnader som är ett väldigt tekniskt begrepp. Det är alltså vad kostar att göra en sak, till exempel vad kostar att göra ett sånt här bord. Och då, det består ju av vad man har för liksom kapital, vad man behöver för insatskapital. Det är lönekostnader, men också hur bra man är på att göra någonting. Så jobbar man väldigt smart eller väldigt hårt, då kan man ha lite högre lön, men ändå samma enhetsarbetskraftskostnad som man jobbar lite slöare och har lite lägre lön. Men det som har hänt sedan euron startade, det är att enhetsarbetskraftskostnaden, alltså vad det kostar att göra ett bord, har Grekland, Italien och Spanien med, som är de här sträckade som går upp där. Det har ökat på ungefär 30%. Så att tillverka det här bordet har under de senaste 10 åren blivit 30% dyrare i Sydeuropa. Medan den svarta linjen som ligger där nere i Tyskland, där kostnaden inte ökat alls. Och då, om man ska då sälja sina bord, vilka lättast att sälja borden, Tyskland eller Sydeuropa? Tyskland, eller hur? För det är i Tyskland som har blivit väldigt mycket billigare att köpa borden från Tyskland istället från södra Europa. Vi som har varit med här, och det är en del i salen, har varit med ett tag. I Sverige på 80-talet så hade vi problem att löner och priser drog iväg i Sverige jämfört med resten av världen. Då brukade vi devalvera. Men det går inte att göra när man har samma valuta. Utan det som måste hända då är att priser och löner behöver sjunka i Sydeuropa. Eller öka i Tyskland. Nu ser vi att det händer, men de facto blir det att nästa löneökning nästa löneförhandling handlar inte om ska jag 2 eller 3 4% mer i lön, då ska jag 2, 3 eller 4% mindre i lön nästa år. Och det är smärtsamt och det tar tid. Och därför gör jag och de flesta bedömare tror att så här kris i Europa kommer ta tid. Men det som är positivt som jag sett senaste året här nu, det är att både dels har lönerna dragit iväg dit i Tyskland eller också så att säga lönerna. Och hur kan man säga att det är positivt att lönerna sjunker, men för konkurrenskraften så är det av priset löner sjunkit i södra Europa. Men det här kommer ta tid. Därför har vi har en del insatser för svenska exportföretag för att de ska kunna sökas ut på andra marknader. Därför att Europa kommer vara det är vår största exportmarknad, men de kommer att ta tid innan de är igång igen. Om vi tittar mer på vår budgetmotion så är den ett väldigt tydligt jobbfokus. Naturligtvis det fokus på jobb och utbildning. Och det beror naturligtvis på hur det ser ut på arbetsmarknaden. När vi la budgeten så var arbetslösheten 7,5%. Nu har de flesta bedömare gör bedömningen att arbetslösheten ska fortsätta stiga nu under hösten. Och vara uppemot 8% nästa år. Vi ser också att ungdomsarbetslösheten är högre än jämförbara länder. Och långtidsarbetslösheten har ökat. Det är väldigt oroande. Men när jag säger till Anders Borg att arbetslösheten har misslyckats med jobben därför att arbetslösheten har stigit och sysselsättningen har inte sjunkit, eller sysselsättningen har inte ökat. Då brukar Anders Borg säga att det går ju jättemycket bättre än i Spanien och Grekland. Det är helt korrekt. Men jag tror inte det var liksom inte det svenska folket röstade för 2006 eller 2010 att vi skulle vara mer framgångsrika än Spanien. Det är inte de vi brukar jämföra oss med. Vi brukar ju vilja vara bäst i Europa. Om man tittar med länder som man kanske mer i vår närhet som kanske känns mer naturliga att jämföra sig med så ser vi på den här, att den svarta helstreckade linjen är arbetslösheten i Sverige som har stigit från ungefär 6,5% till 7,5% och kommer fortsätta stiga upp mot 8. Norge har ju liksom hela tiden, den som ligger lågt där nere, det är Norge, den ligger lågt hela tiden, de har ju oljepengar som inte vi andra har. Grå sträckade linjen i Danmark som har haft problem efter en fastighetskrasch. Finland är den gråa linjen som hade högre arbetslöshet än Sverige.
2007, men som nu ligger på ungefär samma som Sverige. Men några som har lyckats, det är Tyskland. De har fått ner sin arbetslöshet. Så det är liksom ett framgångsexempel. Vilket i och för sig då naturligtvis delvis kan bero på det här. Men de har lyckats. Så det är inte så att Sverige är liksom särskilt framgångsrikt om man tittar på länder som vi brukar jämföra oss med. Om vi tittar på vår budgetmotion med de konkreta förslagen så har vi en aktiv näringspolitik, bättre utbildningspolitik, jag får säga, naturligtvis en bättre, men en bra utbildningspolitik. Vi har tydliga insatser mot långtidsarbetslösa ungdomar och vuxna. Och sen har vi en efterfrågestimulanspaket. Jag ska gå igenom lite. Om vi tittar på näringspolitiken, politik för fler och växande företag, så har vi en rad åtgärder. Vi börjar med den i mitten nästan, strategisk samverkan. Det här är liksom en skillnad på hur vi socialdemokrater, inte minst med Stefan Löfven med hans bakgrund, ser på näringslivet. Regeringen har kallat svenska näringslivet för ett särintresse och det känns nästan som att de har beröringsskräck med näringslivet. Vi har ju en tradition av att samverka, vi är ett samverkansparti och ser att Sverige som ett litet land så finns det en poäng när man kan samverka och samarbeta för att stärka Sverige på en global marknad, för att stärka vår konkurrenskraft. Och att det finns naturligtvis många frågor där det finns en motsättning mellan en socialdemokrati eller politiken överhuvudtaget och näringslivet. Men det finns ju också många frågor där vi kan förenas och lösa problem tillsammans. Var ska vi satsa på forskning till exempel? Om vi har företagsnära forskning, var ska vi lägga den? Var ska vi satsa på infrastruktur? Det är typiskt sådana frågor som passar att lösa tillsammans. Därför har vi lagt en hel del pengar på en strategisk samverkan mellan näringslivet, mellan politiken, fackföreningsrörelsen och forskarvärlden för att stärka Sveriges konkurrenskraft globalt. Vi har också förslag om att staten tar över den andra sjuklöneveckan. Det är när man träffar mindre företag framförallt så är det många som påpekar att anställa någon är en stor risk om den personen skulle bli sjuk. Det är klart, är man ett litet företag och råkar anställa någon person som är sjuk mycket så är det en hög kostnad. Och många mindre företag framförallt brukar påpeka det. Det är naturligtvis också bra för personer som har en sjukdomshistoria, för då är det mindre risk att anställa den personen. Så att det är en win-win både för företagen och personer. Den här är också det som jag pratat om, mer exportfrämjande för framförallt för mindre företag. Skolan. Så har skolresultaten i Sverige sjunkit varje år sedan Jan Björklund blev skolminister. Och det har inte bara sjunkit resultaten jämfört med hur det gick för oss förut. Vi har också tappat internationella mätningar så att svenska barn klarar sig sämre jämfört med andra barn än vi gjorde för 6 år sedan. Och vi ser också att vad man har för bakgrund, alltså vad ens föräldrar har för utbildningsnivå, betyder mer och mer för vilka resultat man har som elev när man presterar i skolan. Och det är naturligtvis helt oacceptabelt. Att alla barn har möjlighet att lyckas bra i skolan är ändå grunden för att alla barn ska kunna utvecklas och förverkliga sig själva och nå sin fulla potential. Här har ju samhället och inte minst en socialdemokratisk rörelse en viktig roll att fylla för att alla barn ska få möjlighet att utvecklas så långt som det överhuvudtaget är möjligt för varje barn. Vi har tittat en del på vad är det för någonting som enligt forskningen verkar ha stor påverkan på skolresultaten. Och vi har tittat på framförallt två saker som sticker ut. Dels spelar klassstorleken stor roll, framförallt från yngre barnen, och det andra är lärarna som spelar stor roll. Men det man ser är internationell forskning, men även svensk forskning, att just i de lägre årskurserna så spelar det stor roll hur många barn man är i klassen. Det kom en ny svensk studie i våras som tittade på mellanstadieklasser och tittade på i klasser där man var 5 barn färre i mellanstadiet, så hade de barnen sen när de slutade nian 10% högre resultat på standardproven i nian. Och de barnen hade sen också i medelåldern högre lön än barn som gick i klasser där det var fem fler elever. Det var väldigt stora resultat. Dessutom så räknade de ut att de där högre lönerna, det gav så mycket mer skatteintäkter så att extra kostnader för att färre elever, det betalar liksom sig själv. Nu räknar inte vi på det sättet, men det visar att det är en bra investering.
Så vi föreslår att i stora klasser så ska det vara 5 barn färre. Det finns ju glesbygdsskolor där man kanske är 18 barn och menar man inte att man ska vara 13 i de klasserna. Men i större städer är det inte ovanligt med klassstorlekar på uppemot 25-30 elever på lågstadiet. Där föreslår vi att de stora klasserna ska vara 5 barn färre. Men vi föreslår också insatser för att stärka lärarnas kompetensutveckling. Kompetensutvecklingsinsatser för lärare också, och också fler karriärmöjligheter för lärare. Därför att engagerade och kompetenta lärare är också centralt för barnens resultat. Sen föreslår vi också att man ska fånga upp barn tidigare och tydligare, de barn som är på väg att halka efter. Och därför föreslår vi en obligatorisk sommarskola mellan 6:an och 7:an, mellan 7:an och 8:an och mellan 8:an och 9:an. För att det var idag, i år i juli så var det 13 000 elever som gick ut 9:an utan att ha tillräckliga betyg för att kunna söka in på gymnasieskolans program. Och det är naturligtvis helt orimligt, för vi vet att klarar man inte, om man inte går, har en gymnasieexamen, då är det väldigt svårt att ta sig in på arbetsmarknaden. Det var så 13 000 barn som inte ens hade betyg för att börja på gymnasiet. Och då är tanken att de barn som inte når upp till målen i kärnämnena, men efter 6:an eller efter 7:an eller efter 8:an, då får man läsa sitta i skolan någon eller några veckor på sommaren. Och då har man ju särskilda pedagoger och man har mindre grupper. Och då får man läsa så att man når målen för den årskursen. Man träffar SSU-are brukar de säga att ni måste ha en bra marknadsföringsplan, för det där går inte övertygad om dem. Och jag har svårt hemma också, ska jag säga. Men i sak så är det, tycker jag det är helt välmotiverat. I längden är det bättre att ha suttit några extra veckor, några veckor på sommaren för att kunna sen komma in på gymnasiet. Det tror jag alla, när man tänker efter ett tag så är det. Vi har också föreslagit att förskoleklassen ska vara obligatorisk. Nu går de flesta barn i förskoleklass, men för de som inte går så är det väldigt viktigt att de också går. Och då blir det praktiken i grundskolan 10-årig. Om vi går över på ungdomar. Här har vi ett helt paket med väldigt aktiva arbetsmarknadsinsatser. Ungdomsarbetslösheten har ökat i Sverige under de senaste 5 åren. Ungdomsarbetslösheten har ökat i Sverige sedan 2007. Från ungefär 20 till ungefär 25%. Och då mäter man mäter ju då alltså både de ungdomar som så att säga är på heltid söker jobb och ungdomar som studerar och söker jobb medan de studerar. Tidigare när det var socialdemokratisk regering, då mäter man ju bara de som sökte jobb på heltid. Men det blev oerhört kritiserat av Anders Borg och Fredrik Reinfeldt. För de tyckte vi gömde undan de ungdomar som kanske pluggade men egentligen ville jobba. Och då börjar man mäta istället så att man även har med dem som pluggar och söker jobb. Så i den här siffran så ingår gymnasieungdomar som söker sommarjobb. Det som är bra med den siffran är dock att den är internationellt jämförbar, för man mäter så på andra länder också. Men jag ser att den har ökat i Sverige och ligger högre än då våra jämförbara länder. Eller länder i vår närhet, Sverige, Finland, Norge, Danmark och Tyskland. Men det är klart, ungdomsarbetslösheten är ännu högre i Spanien än i 50%. Om nu man som regeringen helst vill jämföra sig med Spanien. Men en stor, så den har ökat, men det riktigt stora skiftet det är när man tittar på långtidsarbetslösa ungdomar. För idag finns det den långtidsarbetslösheten, alltså mer än 6 månader för ungdomar, har mer än fördubblats, nästan tredubblats under regeringens tid vid makten. Och är idag uppemot 35 000 ungdomar som har arbetslösa mer än 6 månader. 35 000, det är ju... Det är en medelstor svensk stad, det är väldigt många. Och du vet ju att det är att vara passiv länge när man är ung, det är inte bra. Det får återverkningar senare i livet. Och därför har vi föreslagit att ingen ung ska behöva vara arbetslös mer än 6 månader. Alltså senast efter 6 månader så ska varje ungdom erbjuda en jobb eller utbildning. Senast efter 6 månader. Men till att börja med vill man naturligtvis ta bort det här som regeringen har infört, att arbetsförmedlingen får i princip inte hjälpa ungdomarna de första 3 månaderna. Det är liksom ett aktivitetsförbud de första 3 månaderna. Det vill vi ta bort. Och istället har vi föreslagit att ungdomar som inte har gymnasieexamen och blir arbetslösa, de ska från dag 1 de kommer in på arbetsförmedlingen få ett utbildningskontrakt som är en tydlig handlingsplan mot en gymnasieexamen. Där alla insatser man får från samhället syftar till att man ska ta en gymnasieexamen. Det kan vara studier på heltid, men det kan också vara studier på deltid och jobb på deltid. Gabriel, det här, i Västerås har kommunen i Västerås
infört ett program där ungdomar som är arbetslösa och inte har gymnasieexamen får jobba på halvtid i kommunen och sen får man plugga på halvtid. Och där har de haft väldigt goda resultat. Anledningen till att vi bryr oss så mycket om gymnasieexamen, det är den här bilden. Där vi ser att ungdomar som saknar gymnasieexamen, det är den röda kurvan där, de har sin arbetslöshet upp mot 35%. Nära 40%, 35% ungefär. Medan ungdomar som har gymnasieexamen har en betydligt lägre arbetslöshet. Så att gymnasieexamen tycks ju vara en vattendelare på arbetsmarknaden. För ungdomar är det här naturligtvis. När man är äldre så då har man ju en annan erfarenhet med sig. De har lärt sig någonting under arbetslivet. Men just för ungdomar att ta sig in så verkar det vara oerhört svårt när man inte har gymnasieexamen. Regeringens svar på det här är ju att sänka kraven för att ta gymnasieexamen. Regeringen, jag tror vår regering är helt unik i världen som liksom möter framtiden med lägre kunskapskrav, inte bara gymnasiet, utan de skär ju också ner antalet högskoleplatser nu med 10 000 nästa år. Så att det är liksom, det är med lägre kunskaper och färre högutbildade personer som Sverige ska möta den globala konkurrensen. Det är helt tokigt. Men regeringen har ju nu, de vill införa en ettårig gymnasieexamen. Det som hände då, det var ju att näringslivets organisationer, det var en helt radda med organisationer som gick ut så att nej, det här är helt tokigt. Vi, ungdomar som vi ska anställa, de behöver den kompetensen som man får när man går i gymnasiet. Och ungdomar som har gått ett år i gymnasiet, de har inte tillräcklig kompetens för att vi ska vilja anställa dem. Vi vill istället fånga in ungdomar så att de kan ta en gymnasieexamen. För de som har gymnasieexamen så har vi förslag på utbildning i bristyrken och att vi använder de avtal som vi tecknade på vissa delar av arbetsmarknaden mellan fack och arbetsgivare där man har yrkesintroduktionsjobb där man kan kunna jobba på 25% och sen få en yrkesintroduktion på 25%. Men då på de här 25% så har man ju avtalsenlig lön. Så där tänker vi oss att man lägger en statlig subvention på den lönen. Här förs ju också samtal mellan regeringen och arbetsmarknadsparter så att det ska kunna bli verklighet även från regeringens sida. Det vore väldigt bra. Men vi har föreslagit det redan i vår budget. Om man tittar på långtidsarbetslösa vuxna, då har vi det här är en siffra på antalet personer som är arbetslösa i mer än 2 år. Alltså det är längre än ungdomar, det är bara titta på 6 månader. Men om vi tittar på 2007 så var det 28 000 personer. Och det här vet jag, när jag jobbade i regeringskansliet 2006 före valet, att jag tyckte att det här var ett av våra, tillsammans med alla förtidspensioneringar, att det här var ett av våra stora misslyckanden. Att det var 28 000 personer som var arbetslösa med 2 år efter 12 år med socialdemokratisk regering. Det var inte bra. Det som har hänt sedan dess är att den siffran har stigit till 70 000. Så alltså 70 000 personer i Sverige som är arbetslösa mer än 2 år. Det är väldigt länge. Och detta har ju skett samtidigt som den svarta linjen är aktiv arbetsmarknadsutbildning och olika former av anställningsstöd som har monterats ned. Och istället så har den grå linjen, fas 3, fasats in eller monterats upp. Och idag är fas 3 en av Sveriges största arbetsgivare. Och i fas 3 får man ju inte utföra riktiga arbetsuppgifter. Det är väldigt lite utbildningsinnehåll och det är väldigt få som kommer till fas 3 som sen får möjlighet att ta sig vidare in i jobb och utbildning därifrån. Därför föreslår vi att man helt avskaffar fas 3. Det har inte varit framgångsrikt. Då måste man tänka om. Då gör vi något annat. Och då har vi tänkt, idag får man ju ganska liten ersättning när man är i fas 3. Medan den som anordnar en fas 3 får 5 000 kronor i månaden. Och sagt, vi lägger ihop de pengarna istället. Både det som anordnaren får och det som individen får. Och så lägger vi det som en, och lägger på lite extra pengar, så lägger vi det som en subvention. För en statlig subvention, men för att man ska kunna, i ett läge där man ska kunna utföra riktiga arbetsuppgifter, ett anställningsstöd enligt med där man kan utföra riktiga arbetsuppgifter till kollektivavtalsenlig lön på den ordinarie arbetsmarknaden. Så till skillnad från i fas 3 där man får liksom utföra artificiella påhittade på arbetsuppgifter, så vill vi subventionera att man får utföra riktiga arbetsuppgifter. Vi lägger en subvention på 100% om man jobbar i kommuner och landsting. Man har 85% i subvention om man jobbar i privata näringslivet. Risken då är naturligtvis att det kan tränga undan arbetsuppgift, alltså jobb. De här kommer in istället för andra som skulle ha fått jobb istället. Men det här är folk i fas 3 som är arbetslösa 1,5 år. Så att jag tror risken där är ändå tämligen begränsad. Och Kolle har ju diskuterat med Kolle och även Ello tycker att det här är ett bra förslag. Det är klart, det finns ju många arbetsuppgifter som behöver bli utförda.
Och där är också om man under ett år till exempel har jobbat med riktiga arbetsuppgifter, så är ju klart chansen större att man sen kan få ett riktigt jobb än om man har suttit och gjort hittepå arbetsuppgifter ett år. Det tänker vi för en del i fas 3. Andra kan få en utbildning. Här finns ju också många som inte har gymnasieutbildning. En del som kan få gymnasieutbildning. Men det finns ju också yrken i Sverige där det råder stor brist. Bagare, konditorer till exempel. Maskinoperatörer. Här finns ju brist. Och det är ju liksom ett av de här... Det är klart så är det ju. Regeringen har ju aktivt monterat ner en aktiv arbetsmarknadspolitik och arbetsmarknadsutbildning. Och då har vi kommit till ett läge där det finns 400 000 arbetslösa och många företag som inte hittar den kompetens de behöver. Det är liksom ett rekryteringsgap som behöver slutas. Och det gör man med bristyrkesutbildning men också med fler högskoleplatser. Men där regeringen istället monterar ner några av sånt. Nu ska vi backa. Vi har ju också ett program för ekonomiska stimulanser för vanliga hushåll, ett sätt att hålla uppe efterfrågan i det här läget. Regeringen har haft en väldigt positiv bild över den, eller haft stora förhoppningar att den ekonomiska utvecklingen ska bli bättre. Det tycks det ju inte bli, utan tvärtom har ju alla prognoser som har kommit in sen regeringen la budgeten pekar ju tvärtom på att ekonomin utvecklas sämre. Då passar det väldigt bra att ha ett stimulanspaket för pengar ner i fickan i vanliga hushåll för att man ska kunna upprätthålla konsumtionen även i oroliga tider. Vi föreslår att barnbidraget ska höjas. Det höjs sedan det var senast på socialdemokratisk regering 2005. Vi höjer det med 100 kronor i månaden. Höjer underhållsstödet för ensamstående föräldrar i vårt förslag. Vi sänker skatten för pensionärer mer än regeringen. Dubbelt så mycket som regeringen. Då blir det 100 kronor i månaden för pensionärer. Men det viktiga där, det är en symbolisk summa. Det viktiga där är att vi säger att vi tycker att det här gapet, skillnaden i beskattning mellan pensionärer och löntagare ska slutas. Medan regeringen vill ytterligare vidga den klyftan genom ytterligare jobbskatteavdrag. Men sen har vi en stor satsning på arbetslöshetsförsäkringen. Både att det ska vara billigare att vara med och att man ska få ut högre ersättning. Eller fler ska få ut mer när man blir arbetslös. Att det ska vara bra och billigt med A-kassa istället för dyrt och dåligt som det är idag. Dels tar vi bort avgiften till arbetslöshetsavgiften i försäkringen. En del av det man betalar in i A-kassan beror ju på hur hög arbetslöshet det är i den bransch man jobbar. Så att hotell och restaurang har liksom en superhög avgift. Mycket högre än vad jag har till exempel. Som är akademikernas kassa. Så det blir en rejäl sänkning framförallt i de branscher där det är lite högre arbetslöshet. IF Metall, hotell och restaurang, handel i några av dem som verkligen får en rejäl sänkning. Men det är 2,5 miljarder som gör att det blir billigare att jobba. Så det blir gör att det blir mer lönsamt att jobba, framförallt i de här yrkesgrupperna. Och sen har vi också ett högre tak i A-kassan så att fler ska kunna få en fullgod försäkring. Färre ska behöva ta en kompletterande försäkring. Här var några av våra förslag som vi sen naturligtvis också har finansierat. Vi finansierar dels genom att vi säger nej till regeringens bolagsskattesänkning. Till den delen som en del av den är finansierad inom sektorn genom att man minskar möjligheten till skatteplanering. Det säger vi ja till. Men däremot ytterligare sänkningar. Regeringen lånar 7,5 miljarder till en bolagsskattesänkning. Och det har vi sagt att det där verkar inte, det är inte förnuftigt. Och det är ju till och med Volvo var ute nu var skeptiska till den bolagsskattesänkningen. Och det är ju för att det är en sån här åtgärd som på lång sikt kan, det är inget fel att sänka bolagsskatten, men det är ju en åtgärd som på lång sikt kan vara bra för Sveriges konkurrenskraft. Det är ingen konjunkturstimulans här och nu. Det är långt från bankdirektörernas fickor ut till den vanliga ekonomin. Så som konjunktureffekt är den meningslös. Och typiskt den strukturåtgärd som man ska göra i takt som ekonomin tillåter. Sen avskaffar ju vi några av regeringens dyra skatteundantag. Dels arbetsgivaravgifterna för ungdomar, den sänkta arbetsgivaravgiften för ungdomar. Men också krogmomsen. Krogmomsen är ju något av ett branschstöd. Det är en effektiv åtgärd om man har ett branschstöd till restaurangbranschen. Men för att skapa jobb är den troligen inte så jätteeffektiv. Arbetsgivaravgiften för ungdomar har ju mycket dyr, den kostar 14 miljarder. Har ju kritiserats av alla, jag tror en enig ekonom på det närmaste.
inga jobb, men det är få jobb från att vilken kostnad det är. Och det är klart. Ungdomsarbetslösheten är 25%. Om man har 100 ungdomar på arbetsmarknaden, 75 har jobb, 25 har inte jobb. Det regeringen gör det är att sänka arbetsgivaravgifter för de här 75 som har jobb. Det är förhoppning av att några av de där 25 också ska få jobb. Det är klart att det blir väldigt, väldigt dyrt och väldigt ineffektivt. För de här 75 är ju en massa nyutexaminerade ingenjörer från KTH som hade fått jobb alldeles oavsett. Och nyutexaminerade läkare som hade fått jobb alldeles oavsett. Och sjuksköterskor och annat. Vi säger att det är ju jättedumt att sänka skatten för alla de som skulle ha fått jobb i alla fall. Det är bättre att rikta insatserna på de 25 som har svårt att få jobb. Och det är det vi gör. Och det är uppenbart, alltså man tittar, det är uppenbart att den här 14 miljarders satsningen inte har så bra effekt. Nej, det var inte så effektivt. Och likadant om vi tittar på den här. Där så ser vi att ungdomsarbetslösheten generellt har ökat. Men framförallt bland ungdomar som har svårare att komma in på arbetsmarknaden. Där var det. Det är inte 14 miljarder varje år. Det motsvarar att man ska kunna anställa 30 000 ungdomar och 50% av de pengarna. Det är inte det vi föreslår, men det är liksom en illustration på hur urbota korkat detta är. Vi lägger ett något lägre reformutrymme än regeringen. Det gör vi därför att vi har menar att regeringen har väldigt optimistiska prognoser över framtiden som vi inte riktigt tror på. Och att de sätter sprätt på en del så att säga, prognospengar som inte finns i verkligheten. Regeringen lägger också på lite för häftigt i förhållande till de budgetreglerna som vi har. Så regeringen bryter mot budgetreglerna. Därför har vi föreslagit ett något lägre reformutrymme. Alltså vi har färre ofinansierade reformer än regeringen. Och då kan vi istället lägga undan pengar i något som vi kallar för en konjunkturbuffert. Den har vi så att säga sparat ihop till genom att säga nej till att låna till den bolagsskattesänkningen. Så en del av de pengarna lägger vi i en konjunkturbuffert som vi kan lägga förslag på om ekonomin och konjunkturen vänder neråt ännu mer än vad vi trodde när vi la vårt budgetalternativ. Så vi har en, som jag brukar säga, smalare men smartare budget än regeringen. Sammanfattning, tydlig fokus på jobb och utbildning. Vi tar ansvar för offentliga finanserna. Regeringen byter mot budgetreglerna. Och sen har vi en större satsning med 10 miljarder på att stimulera vanliga hushåll för att de ska kunna konsumera mer. Så att det är en sammanfattning på de förslag som vi lägger i riksdagen. Vi har fått mycket kritik, kraftfull kritik från regeringen naturligtvis för att vi höjer bidragen. Och det är klart att man kallar, det är klart barnbidraget är ett bidrag som vi höjer. Jag tycker det är ganska lätt motiverat att höja barnbidraget som vi har inte har höjts på, vad är det, 7 år va? Som inte höjts på 7 år. Det blir billigare med A-kassan, det kallar regeringen för ett bidrag, visst. Men om det är billigare att vara med A-kassan där det är mer lönsamt att jobba, om det är ett bidrag faktiskt, då tycker jag att då är jobbskattavdraget också ett bidrag. Så att det kan, jag kan leva med den kritiken. Det är klart att de försöker höja tonläget mot oss kring de här frågorna. Det är, regeringen är ju tämligen pressad. Moderaterna är starka, men de andra partierna har ju tappat mycket i opinionsmätningarna. Inte minst Kristdemokraterna och Centerpartiet ligger ju under eller på 4%-spärren. Det gör naturligtvis att det också det politiska landskapet kan se helt annorlunda ut om 2 år än vad det gör idag. Om det är två partier som riskerar att ramla ur riksdagen. Kristdemokraterna överlevde väl 2010 års val på grund av stödröster från Moderaterna. Men det är klart, om det är två borgerliga partier som behöver stödröster, då är det svårare. Det är därför det var en artikel i Svenska Dagbladet från en moderat riksdagsledamot som föreslår att man skulle ha en sån här valallians tillsammans. Alla fyra borgerliga partier tillsammans. Den får man liksom ett sätt att trixa sig runt 4%-spärren som Centerpartiet hade med Kristdemokraterna. Så att Alf Svensson kom in, vilket då var det? När var det? 94 kanske? Ja. Men att man skulle ha sånt för de alla fyra borgerliga partierna. Det
Men det säger något om hur pressad regeringen är, inte minst med de här småpartierna. Då har Anders Borg varit tydlig och sagt att vi ska hjälpa småpartierna in i riksdagen 2014. Och med det menar vad han nu menar, med det vad det är för liksom dyra reformer som den här regeringen ska få igenom. Som småpartierna ska få igenom för att så att säga bli hjälpta igenom. Det låter som att baxa de här småpartierna över riksdags 4%-spärren. Det kan nog bli dyrt för skattebetalarna. Men det syns ju redan i årets budget där regeringens satsning på trosamfundens lokaler är lika stor som regeringens satsning på studentbostäder. Då är det liksom inte allmänintresset som har styrt, utan det är ett 3,5%-parti som har styrt. Då ska jag säga, vi säger inte nej till satsningen på trosamfundens lokaler, men däremot så har vi 1 miljard mer än regeringen till studentbostäder. Så, tack. Nu har jag pratat 5 minuter för länge, men vi har även ganska gott om tid för frågor.